Hjärtligt välkomna ska ni vara, mina damer och herrar, till denna fotbollsfest på Järnmannens VM-arena. Och se, här kommer de ju. Spelarna formligen väller ut från katakombernas dunkel. Det är Sandviken i röda västar mot ett Gävle i himmelsblå dress. Stämningen skulle närmast kunna beskrivas som elektrisk, såväl på planen som på läktarplats. Och nu rör sig domaren med säkra steg mot mittcirkeln. Där går startsignalen och där sitter de av. Olle Kjellgren passar till Hugo Eliasson som rör sig uppåt kanten. Han fintar, han går. Oj, vilken brytning! Men rödvästarna kämpar på och vinner sedermera tillbaka bollen. Olof Mård passar till Simmar som drar iväg ett stenhårt pass. Passningen förvaltas av Leo Englund. Han far fram som ett djur över planen. Närmare. Han skjuter. Det är mål! Mina damer, mina herrar, vilket skådespel! Solen skinar i de röda västerna och på läktarplats jublar man. Detta kan bli en vacker dag för fotboll, för Järnhallen och för Sandvikens IF.